Division av Bro, välkommen tillbaka. Jo, det finns egentligen processen eller algoritmen att dividera bråk är inte riktigt division. Om jag skulle kunna göra så här, att om jag har A genom B dividerat med C genom D. Den här C genom D tar vi inverterat värde på den. Så har vi A genom B. Inverterat betyder att vi ska byta C som är täljaren just nu till blir det nämnaren där. Och här blir det täljaren då. D blir det täljaren. Men samtidigt som ni gör det blir inte division över, det blir det multiplikation. Och så gör man exakt samma som multiplikation som man har gjort innan. Okej, ska vi ta ett exempel nu då? Så har vi 2/3 dividerat med 1/6. Okej, då gör vi så här. 2/3 gör vi ingenting av det och sen multiplicerar vi och sen inverterar vi den här så har vi 6 genom 1. Så har vi 2 multiplicerat. 6 kan man skriva som 3 multiplicerat med 2. Sen dividerar man det med 3 multiplicerat med 1. Det här blir 1, så har vi 4 genom 1 eller bara 4. Okej, några exempel till. Ska vi se om vi kan hitta några från er bok. Tar den här. Ja, det spelar ingen roll. 5/6 multiplicerar med, eller dividerar med, vi är ju i divisioner, dividerar med 10. 49 till exempel. Då har vi 5/6 multiplicerar med, då inverterar vi den, så 49 genom 10. Så om vi ska förenkla den så har vi 5 multiplicerat med 49 kan vi skriva som 7 multiplicerat med 7. Och sen har vi 7, 10 kan vi göra om det till 5 multiplicerat med 2. Så 5 blir 1 och 7 blir 1. Så har vi bara 7 halv. Okej. Vad händer då om vi har heltal? Så till exempel 5 genom 3 dividerar med 4. Kom ihåg att vad vi sa förra gången, alla heltal har osynlig 1 som är nämnare. Då gör vi det också här. Så har vi 1 som är nämnare här. Så har vi 5/3 och sen inverterar vi det. Så har vi 1/4. Då får vi 5/12. Okej? Annat exempel? Annat penna så att ni blandar inte då. Vi ska titta på heltal också. Då har vi 2, 3, 3/5 enligt er bok. 3, 3/5 dividera med 2 och 1/4. Om ni har heltal, ni måste omvandla dem först i blockform. Nej, förlåt. Om ni har blandad form så måste ni omvandla dem först i blockform. Så multiplicera där, addera där. Så 15, det blir 18/5. Dividera med, multiplicera där, inte addera, multiplicera där och addera där. Det blir 9/4. Och sen tar vi 18 genom 5, inverterar vi det, 4 är 9/9. Och då har vi 18 är exakt samma som 9 multiplicerat med 2, multiplicerat med 4, sen har vi 5 multiplicerat med 9. Nej, inte 5. Det ska vara 9. Så har vi 8/5. Om ni vill, ni kan också skriva i blandad form igen då. Genom att tänka på hur många femmor får plats i 8, det är 1 och sen 3/5.
Vi tar några till med den här med heltal och blandad form. Så har vi 4, multiplicerar vi, tar en annan penna så att ni blir inte förvirrade. 4 och en sjättedel dividerat med 5. Nu har vi blandat med blandad form och heltal. Så kom ihåg att vi måste omvandla den först i blandform, i brockform. Så har vi multiplicerat där. Och där. Så har vi 25 sjättedelar dividerat med 5. Och sen vi har osynlig etta där. Så har vi 25 sjättedelar multiplicerat med en femtedel. Och 25 kan man skriva 5 multiplicerat med 5 genom 6. Och sen multiplicerat med en femtedel. Så att en av dem blir 1. Så har vi bara 5 sjättedelar. Och då avslutar vi ju då kapitel 3 i denna boken. Och nästa gång ni hör av mig så går jag igenom kapitel 4. Det handlar om potenser. Så hoppas att ni är där också och tittar då. Ha det bra.